Jag har ingen aning. Det var en skylt här. Kom. Ja, det var det. Look at chocolate. Mm. Ah, nej. Det där är ju orange. Ja. Ett till. Ah! Annars kanske det typ inte är någonting i den. Det var faktiskt ett trollface där. Ja. Det. Men tänk om det är gast ju. Elin. Ja. Åh, en kist här. Red och brown wool. Vad står det? Du står i vägen. Get Rudolf, you'll need him. Okej, okay, Rudolf. Jag har Rudolf. Om inte du tog några delar av Rudolf. Nej. Jag tror att ullen är för meningen att vara Rudolf, men jag är inte säker. Den har samma färger som han. Ja, Olle. Put 3 pieces of Rudolf on this diamond block. Jag stannar typ på varje. Ja, ja, jag klarar det i alla fall. Det här är en massa i vattnet, ser du? De har typ pool bort. De bara, det är såhär bara badass, vet du vad ni gör? De bara visar upp pattarna. Ja. Gå inte till poolen. Det var en dum idé. Eller okej, jag trillade ner i den. Jag trillade ner. Ja. Hur kom jag upp här då? Secret, oh my god. Jaha, där. Åh, svagbok. Vad coolt, och jag fick en golden chestplate. Jag ska läsa den här svagboken. If you're playing the map in coop, som du sa. Just scream as loud as you can. Svag! Fast det var inte så högt jag kunde, för jag vill inte skrämma för mina... Skrämma SWAG! Ja. Ah. Jag vill bli av med de här snabbarna. Aj! Ja! Bästa saken man ser innan man sover. En rosa panter som spyr ut snöbollar. Ja! Go to the toilet before going to bed. Nej. Yeah! Kommer du? Do not spam that button. Click once. Oh! No! Ah! Kom igen, jag var näst... Oh. Vad händer om man spammar? Typ. Han lagar sån där. Hej. Okej, kan du trycka? Vänta. Det är du, hoppa. Nej, jag kommer. Klicka. Okej. Testa simma upp i vattnet. Alltså jag måste sluta hoppa för tidigt. Yeah! Ah! Tack så mycket! Jag trillade också! Nej! Åh nej! Snälla Tetris. Vi pratar bara. Vi bara typ teleporterade ibland. Can I get you later? Okej, jag är red. Nej! Alltså, vi suger på det här. Jag vet. Jag kommer inte upp ur vattnet. Ja. Filmar vi det här? Ja. Fan! Yay! Vi måste börja vänta varann. Hur har du kommit så långt? Jag är klar. Och du säger inte ens något. Kolla Batman! Wow! Åh, nej. Det här är ju aske och lagt av han. Ojsan. Ah, ja, I'm on fire, but I don't care.
Skrämmande. Break the ice for checkpoint. Whoops, jag var visst på game mode 01. Så nu har vi ingen checkpoint. Vad är det? If you kill, if you fall, you kill yourself or fly back. That sounds positive. Jag trillar. Vi valde kill yourself.